shit. Let's bring them all, ladies and Har många bollar i luften, det jag känner i kroppen är inte alls att det är ensam på toppen. För jag har bjudit in alla vänner från blocket, så vi tillsammans kan lägga våra pennor på blocken. Förklara vad vi egentligen tycker och tänker. Få ut det inombords, för det är mycket som händer. Det rycker i vänner som har plattor på gång, men det är självklart lite sega med rappen och sånt. Men ändå tackar jag dem för att de inte lägger ner, och för att sänka ner branschen aldrig någonsin sänker er. Sätt er ner, tänk på dåtiden, samtiden, framtiden, man kvider i det, men klara fan alltid skiten. Till alla polare där ute som bränner en spliff, till alla mina homies som 24-7 tänker i rim, till grabbarna, brudarna som sänker en drink, skriv upp dem på minuta, vi beställer en till.